Baby, can't you see? I'm calling. A guy like you should wear a warning. It's dangerous. I'm falling. There's no escape. I can't wait. I need a hit. Baby, give me it. You're dangerous. I'm loving it. What is up? Jag har hört det här då. Samt att kolla på Paw Patrol. Paw Patrol. Jag har hans nya favorit. Mellan och Nayeli är med min mamma i Lilla Edith hela dagen. Och Victor är på turnering i Skövde. Hoppas jag Victor. Jag hackade pizzan sen igår. Jag är sån där som föredrar kall pizza. Therese Lindgren. Jag ska kolla på den här. Snippsnack. Kolla på den. Jag har ingenting att laga om idag. I got some tickets for the long way right. Ska jag gifta mig i en vit klänning? Ja. Det känns liksom som att det där skeppet med oskuldsfulla kyska har gått. Den här är också fin. Jag önskar att den var lång. Kolla vad fin den är. Jag vet inte det här. Ja, det duger väl. Men kolla, den är så fin här bak. Bara där. Det är money in your pocket. I alla fall tillbaka till den med vit klänning. Det känns ju som att, ja, det behövs inte. Oskuldens dagar är förbi. Den var med i så fall lite spets. Jag skulle vilja ha spets alltså. Nice. Jag tänker typ i huvudet Bella Swans. Det var typ Princess
like med spets som Bohemian Dream Goes Crazy typ. Jag vill bara vara gift med honom. Allt det här liksom fucking nödvändigt ont. Kommer bli bra. When it happens, we'll see about that. We'll see about that. Jag glömde säga att vi hade som mål det här året att få 100 subscribers på YouTube. Nu har vi redan den 22 januari nått till 78. Vi hade 50 på årsskiftet, så det är alltså 28 nya subscribers på 22 dagar. Och det tycker vi är ganska nice. Vi hoppas att vi får fortsätta växa. Så vi tänkte att om ni hjälper oss att nå 100 subscribers, när vi når 100 subscribers, så kommer vi köra en vloggvecka. Och då lovar vi att vi kommer fylla den veckan med massa spännande saker. Så glöm inte att trycka då på den här prenumerera-knappen. Ni får jättegärna komma med tips och förslag vad vi ska göra. I såväl challenges som vloggar, om ni vill att vi ska åka någon speciell stans där vi filmar eller liknande. Så tänkte vi att vi ska fortsätta vara lite sjuka här nu, så då syns vi snart. Hejdå. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning.